Hej och välkommen till Södertälje centrum. Här i Södertälje finns massor av olika affärer. Och den populäraste, ja, det är ju såklart H&M. Det finns även Lindex där du till exempel kan hitta väldigt mycket fina underkläder. Södertälje har även Europen där de väldigt ofta har superbra rea på till exempel sina klockor. Stadium är den butiken som har mest utbud till alla möjliga olika sporter. Och Åhléns, de har väldigt mycket smink och väldigt mycket skönhet men även massa kläder. Är du ute efter ett par nya snygga jeans kanske, så skulle jag verkligen rekommendera dig att gå till JC. Behöver du ett par nya skor, kanske till nyår, så finns det ett stort utbud av det. Och leksaksaffären är också en av de populäraste butikerna, men kanske mer för dem som är lite mindre.